Så. Hej. Idag tänkte jag lite grann, vad ska man säga? Jag ska spela en lätt låt för att visa hur det går till, höll jag på att säga. Ja, men alltså mitt sätt att spela. Jag ska ta en polska från Uppland som heter Polska efter båtsmandäck. En väldigt känd Upplands polska. Och den bygger på en ackordsföljd som finns i mängder av låtar. Den går i G-dur. Och det är alltså G och D7. G och D7, D och D7. Och så här. Hela första reprisen. Och sen andra reprisen, då smäller man till med ett C. Det är alltså första ackordet i skalan. Femte ackordet i skalan. Fram och tillbaks. Och så i andra reprisen så smäller man till med fjärde ackordet i skalan. Och sen tillbaks till första och femte. Det är så vanligt. Det är alltså ett G. Och då ska jag titta lite grann. Jag har D-bas. Jag har alltså stämt ner den till D. Och det innebär att mitt G, det finns inte där. Så man kan inte ta greppet G-dur, utan man får ta bastonen G där. Och så tar de ackordstonen man hittar. Och där hittar man ju tre lösa strängar. G, D, G, B. Jättebra G-dur-ackord. Och D, 7. Greppet D7 ser ut så där. Ta bort den, för den använder jag inte. Då har du ett D7. D, D, A, C. Inget fiss där, men finns i melodin sen. Men det är alltså det G, greppet, eller det G. Och det D7-ackordet i hela första reprisen. Och sen kommer det ett C. Och så ett G. Och ett D7. Och ett G. Och ett C. Och ett G. Och ett D7. Och G. Spela låten en gång. Det glömde jag, det skulle jag ha gjort från början. Titta vad det är som händer då. Det är ju alltså att jag har ett G där och så har jag melodin där. Men alltså melodin måste man ju ha i huvudet. Det är så att man, annars går det inte. Men
och så kommer en skalrörelse. Den rör sig i G-dur-skalan. Och då låter jag G-basen ligga kvar. Men här måste det få byta till D. Och sen kommer det hoppa omkring, melodin hoppar omkring i ett D7-ackord. Och sen är det en skalrörelse igen och jag låter D-basen vara kvar. Och där måste det byta tillbaka till G. Skalrörelse. Och så hoppa omkring i ett D7-ackord. Och skalrörelse med D som bas. G. Och så upp till C-dur-ackordet, fjärde ackordet i skalan. Och G. Och D7. Och G. Och C. Strängarna jag använder är en sort som heter John Peers. Det är alltså stålsträngar, spunna stålsträngar med nylonkärna. Det blir en väldigt krispig och bra klang. Jag har bytt ut tunna E-strängen mot en vanlig nylonsträng. För den blir för så smal så den gräver sönder naglarna. Jag spelar ju med naglar. Låter nollorna växa ut och filar dem lite grann så att de blir som små plektrum. Okej. Vi tar det en gång till. Alltså världens lättaste G-dur-ackord. Och så skalrörelse med fortfarande G som bas. Som inte är ett fullständigt, utan det är bara D och D och A. Och så kommer det en D7-grej. Där kommer sjuan. Och så en skalrörelse med fortfarande D som bas. Och G. Och så kommer C-dur-ackordet. Det här är väldigt användbart. Om du spelar till exempel med nyckelharpspelare så vill de gärna spela i C-dur.
Och då gör du bara så här. Sätt en kappo på femte bandet. Då kommer de här greppen att klinga C-dur. Spelman som vill spela rullstråkslåtan, då sätter du kappan på tredje bandet och då har du ett... kan du kompa i västur. Mycket användbart. För många år sedan så tyckte jag att det här var fusk, men jag har ändrat mig. Bra redskap. Okej. G-dur, D7 och C. Och så försöka spela melodin och lägga en baston. Så är det klart. Men så är det faktiskt inte. Så att, ja, om det nu skulle vara någon där ute som vill prova det här. Annars kan man ju starta en trio. Där en koncentrerar sig på melodin. Och en koncentrerar sig på ackorden. Kanske med omstämd gitarr, alltså sådär öppet ackord. Och bara leta klanger. Och så ett basinstrument. Det här är ju egentligen ganska onödigt, men det är roligt.